Hej, då är det söndag kväll i Växjö och GP Open är slut. Sitter och pratar med Pia Gramling här under turneringen. Var hon glad för att vara tillbaka i svensk turnering med en stor framgång i Gibraltar i ryggen. Det visade sig att hon hade storformen med sig hem också för det här segerintervjun. Grattis till vinsten, Pia. Ja, tack så mycket. Du vinner på 7 av 8 och släppt 2 halvor. Vill du ta oss igenom din turnering lite snabbt? Hur har det varit? Ja, jag vet inte. Jag tyckte det flöt ganska bra i snabbschacket. Men just sista partiet då, som jag spelade mig mot var det Gunnar Johansson. Så jag spelade lite fel i öppningen och så. Men sen så stod jag har chansen där. Men med lite tid så går jag fel. Och så blev det mig. Och sen idag då. Sen i långpartierna då så fick jag in en jättebra ställning mot Ralf då. Vi brukar ju annars. Ofta blir det ganska långa positionella partier. Och många remier och sådär. Men jag fick upp en väldigt bra ställning. Så jag vann ganska behändigt igår. Och sen så då andra partiet, det var andra partiet precis då. Och sen först så vann jag första och sen det andra partiet. Och sen idag mot Hans då så stod jag nog, jag står ju sämre där. Alltså jag står ju klart att jag står sämre. Men jag tror att det kanske inte var mer än lite sämre för mig då. Så jag fick lite kämpa i uppförsbacke och sådär. Men som det blev då sen så var det helt lika. Och sen idag så var det ju ett tufft parti, det är ju så, man är ju helt slut också och sådär. Men på något sätt så höll jag ihop ställningen kanske då bättre än min motståndare. Mm. Den här sista rundens parti mot Lasks otalang, Khan, han visade inte mycket respekt i början. Nej, absolut inte, utan han bara ångar på det. Så jag var ju, undrade lite vad som skulle hända då, det skulle bli väldigt mycket spel mot kungen och sådär då. Mm. Vad är ditt spel du tycker fungerar bäst med dig segerna? Alltså jag är ju glad att långpartierna har fungerat och att jag har, alltså det är så, på 48 timmar så spelar vi 8 partier och jag är van att spela 2 partier på 48 timmar så det är väldigt, väldigt tufft och så. Och det är ju det som är lite problem när man blir äldre, man har inte samma energi, man orkar inte lika mycket och så. Och här är ett extremt tufft schema så det gäller att på något sätt att hinna vila ut, slappna av och ha idéer och försöka spela bra och så. Och på något sätt är det att det har fungerat för mig den här tävlingen och jag har trivs jättebra, det är ett jättefint arrangemang och sådär. Och jag tror nästan att det första, jag har i alla fall inte spelat i GP-tävlingen på flera år, det är nog första GP-tävlingen jag spelar här i Växjö. Vi har ju varit borta då 2 år i rad och sådär. Ja, nu vinner du ensam med en halva. Hur ska ni fira då, familjen här? Ja, jag vet inte, alltså det blir ju tågresan hem och sen när man kommer hem så är det många vanliga saker som ska fixas och sådär. Men jag antar att vi firar på något sätt i veckan, det gör vi säkert. Hittar familjen på partierna tillsammans hemma? Ja, det gör vi. Det gör vi absolut. Okej, grattis på ert seger. Tack så mycket.